styrelsemedlem i Epiroc styrelse. Vad tänker du kring det? Ja, det är ju jättefint. Jag är smickrad. Jag är idag vd på Boliden och har anmält att jag ska sluta där till sommaren. Så att det är en fantastisk möjlighet för mig att få fortsätta att jobba med gruvor. Vad tror du att du med din erfarenhet kommer att kunna bidra till? Ja, jag kan ju ganska mycket om gruvor nu. Jag kan ganska mycket om Atlas Copco och blivande Epirox utrustningar. Men jag kan ju ganska mycket om de som Epiroc konkurrerar med också. Så jag hoppas jag kunna bidra med ganska mycket kunnande.